Jag har inte egentligen vett att gå av scen. Men det finns en orsak till det. Jag tänkte när vi skulle bjuda in Kung Cactus och köra på allihopa till. Kung Cactus, vad är det? Den här låten som vi ska köra nu, den går vansinnigt fort och det finns en anledning till det. Ja, dels för att ni ska komma hem i tid. Det här är egentligen en slags vykort som min far skrev någon gång på 70-talet. Det är en typisk 70-talslåt och den går i väldigt långsam valstakt och det är 190 verser. Nästan. Och det har vi fan inte tid med. Så vi har speedat upp den ordentligt. Och med hjälp av Kung Cactus så tänkte vi framföra någonting som kallas för Getinghorn Prosal. Här ringer det bara. Och få sig en morgondröm. Det kan man inte göra i staden Amsterdam. Och kila in på freden precis när klockan slår. Och också en av sakerna som inte går. För övrigt är det väl ungefär samma turister sådär. Samma solglasögon och samma törskor. Samma gamla längtan att komma först. Ringa på Sankt Katarina upp en dag. Och äta hennes bullar och ställa till skandal. Ordna med försoning innan hon säger nej. Kan man inte göra en staden Marseille. Samma moralister här som där. Samma fasta normer och samma sura mening. Sällan finns det någon som man kattar i. Precis i varje fall han går. Och slår upp en tidning och ser hon Axis fru. Det är den gamle Valle går hem och lägger. Övrigt är det bara värre. Samma kapitalister här som där. Samma finesser och samma fyllor. Det är samma valuta och samma mur. Klättrar upp i trädet och fastnar där ute. Kommer det en polisbil som du skjuter om. Men polisen är här nere, jag skjuter dem. Övrigt är det väl ungefär. Samma demonstranter är sådär. Samma chefer, hundar och samma batong. Det är samma banderoller och samma sång. Långt upp i Hälsingland. Och vänta på länsman som kommer ibland. Och skruva på apparaten som det sakta droppar ut.
Det kan man inte göra på kåta sör. För övrigt är det väl ungefär samma alkoholister, som där. Baksmällor och samma skrål. Jag står och säger prosit. Du säger så.